Tjena, det är Hampus här igen och välkomna till rolig Happy Wheels video! Yay. Ja, okej, vi kör nu. Play count this week, det blir nog bra. Okej, vi börjar med When your teacher is angry, inte nästa, så blir When your teacher is angry. Jerkface, den har 2,5 stjärna, det verkar ju gott. Och jag har märkt att det har kommit en ny gubbe till Happy Wheels och det är alltså denna, oj shit. What? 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 What the fuck? Okej, vi kör en annan. Save Santa av Schaller. Author's comments. Ja, okej. All this randomness. Nu kan jag visa vad han här gör. Det är alltså en helikopterkille. Oh shit. Jag tror att han har uppfunnit den här själv. Ah, men ta pengarna! Där, ta den andra. Ta den. Ta pengen! Take the money! Där, så nu. Oh. Det här var ju svårt. Okej. Det är bara att havra lite så. Och där är någonting nu. Vi tar den här kanske. Ah! Det går bra det här. Wow. Okej. Välter lite, men... Oh shit! Är lite välter, men den lutar. Det är väl detsamma. Okej. Okay. Så, nu var de färdiga. Ska se om någonting kvar här. Ah, där var den peng med. Nu kan jag ta den där. Oh, nej! Fel peng! Jag vill ha den pengen! Det är skitsvårt. Okej. Ta lugnt. Vi kan göra det här om vi bara fokuserar nu. Nej! Kom igen! Nej! Varför går det inte där? Va? Men kom igen! Kanske kan backa? Se. Ja! Yes! I'm so smart! Okej. Men kom igen, ännu fler! Du, jag skiter i pengarna nu, jag pallar inte. Nu åkte jag ifrån här lite, men det gör inget. Så! Nu är vi på banan igen. Jag ska åka ner där. Antar inte, så vi skiter i det. Hoppadupadup. Ta bort min mus kanske, lite störande att ha där. Men det kanske ni tycker om. Inte vet jag. Au! Förlåt hörni. Förlåt hörni, jag menade. Ja. Det blev ju som det blev med det där. Okej. Sådär, det här går ju bra. Jag blev ju ganska bra på helikoptern. Ska man ner här nu eller what? Jag bara går ner här. Okej. Förlåt till den killen. Det kan inte... Eller det måste ju runt. Okej. Cool ball sword. Cool sword throw. Okej. I take the black guy. He's cool. What? Okej, det var nog fel. Vi tar dig. Verkar innehålla väldigt mycket när banan. Fina färger. Måste medge det. Okej, ska vi börja med JB? Okej, vi behöver inte göra så mycket annat med honom där. Nej. Sushi guy! Han landar på mig. Ja. Nu är han JB. Du, det gör ingenting. Det kan vara... Ja, du puttade över där. Så, är det då. Okej. Nej. Det var nära. Kom igen. Jag vill träffa den där barnen där bak. Men det här är skitsvårt. Okej, nu. Nu flyger det här. Så vi kan ta dem bakom mig med sen. Nej, skämt. Skämtar du med mig? Va? Ja. Jag vet ingenting antar jag. Så jävla cool. Lol. Att jag klarade det. Oh shit. Se upp. Okej, det är lugnt. Nej, jag träffade mitt huvud. Det betyder att jag dör. Throw the child. Bitch, shoulder. Throw the child. Vi testar igen. What the fuck.
sådär någonting. Nej, det gick inte alls. Jag testar igen. Alltså, what? That scream. Men inte igen. Ta ut den, skit i det. Vi tar det. Mr. Sjöjungfru. Nej. Alltså jag suger verkligen på Soul Frogs alltså. Måste jag skiter i det. Jag kommer aldrig ta slut annars. Okej. Coolball Pro 2. Den var fullt med stjärnor. 5 stjärnor. Det måste vara bra. Okej. Congrats and Russia for being the first of the game. Jag bara kastar. Unlock? Nej. Ja. Dark. Vilken vill jag hamna i? Jag hamnar på Dark. Shit! Allting mörkt. One ball. Vad är det här då? Är det den? Testa det här. Unlock igen. Och mer kan jag unlocka. Jag har unlockat allting. Shoot star! What? What? Nej! I am Andres Fuego, 16th, and I will kill you. Okej! Okay. What the... Alltså, jag fattar inte. Okej. Okay. Nej, men inte dem igen! De kommer ju bara döda mig igen! Åh, inte death, inte death, inte death! Åh, oh, shit. Åh, oh, tack och lov. Gott. Unlock, den är bra. Inte vet jag varför, men den är bra i alla fall. Okej. Okay. Hamnar ju de lite längre bort där, för där finns i alla fall. Oh shit, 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 inte death, nej. Jag är så rädd för den där death-grejen. Death-rutan. Åh, nu är han en... Nej. Du måste åka längre. Den måste... Så någonting! Så någonting! Jag kan ju det här. Jag börjar bli riktigt bra. Okej. Okay. Don't move level. This is my first don't move level. Please have fun. Plisha fram, det är bra. Oj, nu rörde jag mig. Förlåt. Nu kommer jag fucka till hela banan. Eller? Okej. Okay. Lololol. Ja, I guess so. Det är bra. Alltså, jag vet inte om det gjorde någonting att göra det. Alltså. Was this supposed to happen? Nej, det var det förmodligen inte. Testa igen, den här gången ska jag inte röra någonting. Okej. Okay. Tappade hatten där, men det... Ah, face slide. Det är roligt. Kom igen. Min vagn, som körs automatiskt utan någon typ av... räls. Trollolol. Trollolol on you, sir. En slide alltså. Okej. Okay. Nu borde han åka på den där grejen istället. Ja. Okej, okay, det gick ju bra. Det var ju jättekul det där. Parativilrex av Daminmeta. Todos que llegan al mapa. Se los agradezco mucho. Please. No. Jag kan inte så bra spanska som jag är. Oj. Det här är inte bra. Okej, okay, vi testar. I can't. Vi testar om alla lite roligare gubbar kanske. Testar om den pågår och jumpar. Okej. Okay. Det här kanske borde gå lite enklare. Shit, det är ju harpoons där. Oh! What? Kom igen. Vi backar. Jag kunde göra det. Om jag bara fokuserade lite bättre. Ja, man ska... Så! Skulle säga att om man vill vinna på lite enklare sätt så ska man... Så ska man hoppa emellan arpunerna lite sådär. Okej, vi testar med... Vi kan testa med lite gammal dam på motorcykeln. Varsågod. Min mat och den är genom hålet. Nej! Jag mosar min mat. Det var inte meningen. Vad är det här? En kraschad asteroid. Det kallas meteorer faktiskt. Nej, det gör det inte. Eller det gör det. Meteor är väl när man ser dem på himlen. Oh shit, kan hon hoppa? What? Det visste inte jag.
Jag visste inte det. Vad coolt. Testa någon annan som kan hoppa lite bättre kanske. Kan testa, ge en här ett försök till. Kom igen. Det gick ju bra det där. Propellermark så. Testa med en bättre gubbe. Kan testa med pogo jumpa igen. Det gör ingenting. Ner genom hålet. Okej, fel hål. Fel hål. Alldeles för fel hål, min vän. Nej! Igen fel hål. Testa med en bättre då. Finns det någon bättre? Cykelmannen är alltid bra. Far! Med sin son till. Vad händer med hans ansikte? Jag vet inte. Men det är så jäkligt fel ut. Okej. Oh shit! Jag kan ju byta till sonen, han är ju fortfarande. Men nej. Lite kul ska man få. Ja. Men kom igen. Nej. Eller ja. Eller. Sonen gick sönder. Men det gör ju ingenting. För han är ju inte nödvändig. Om man säger så. Men hur gör man det här? Det är ju. Det är ju helt. Okej. Så ska man inte göra. Så byxorna lossnar på honom. Det är bra. Men upp. Det går ju inte där. Alltså. Hur är det här tänkt? Man kan använda framhjulet. Man kan ju även trampa med framhjulet. Så. Oj. Jag har ett hårstrå som hänger där. Ser ni det? Ser ni det här? Så här. Det är väldigt störande. Vi skiter i den. Så. Okej, vad är det här? Vi testar den med Santa Claus. Han är alltid rolig att spela med. Och hans värjar. Nej, paketen flyger ut. Nej, förlåt mina dvärgar. En bara hänger där med det. Det är bra. Ho, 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 ho. Jag kan ju flyga upp ju. Jag kan ju flyga upp. Oj, shit. Testa igen. Jag kan flyga upp om det var. Okej, så var inte meningen. Men. Det är skiten här nu. Jag pallar. Fast den här. Testa nu. Men det är bara jag så här ju. Jag har fått vara dum. Det var den som jag inte kom förbi förut. Okej, det här. Det här går lite bättre. Ja, men målet är ju där inne ju. Men så himla jobbigt det blev. Vänta, jag kanske kan. Nej! Nej, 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 nej. Jag får plats, jag får plats. Shit, förlåt, man. Förlåt mig. Jag havrar upp och ner. Shit. Jag sitter fast. Nej, jag kan inte sitta fast. Dick. Okej, du kan klara det. Nej. Vänta, han är det. Om jag är så här, vänta. Det här måste gå. Okej, vi gör så. Om du bara kan glida på den på något sätt. Kan du inte det? Vänta, vi kanske kan. Ja. Nej. Vänta, det ska gå. Oj. Ser du det här? Det går. Yes, jag gjorde det. Lol. Okej. Killing JB course. This looks hard. Well, welcome to Kill JB obstacle course. Your objective is to kill JB and also get past the obstacle. So yeah, that's all you need to know. Now go! Ja, det gick ju fort. Okej, testa en gång till. Men hur dör man inte utav de här? Det är ju helt omöjligt. Men! Hur är det tänkt att man ska göra här? Vänta. Kanske kan flyga lite. Nej. Men! Den är ju överallt! Nej men! Shit! Jag kom förbi en! Nej! Jag kom förbi en i alla fall! Testa igen. Nej! Nej! Jag ska döda dig. Nej. Oj, shit. Nej, au, aj, nej. Det här är skitsvårt. Hur gör man det här? Vänta, jag fick en idé. Fan, jag kan göra det åt dig. Om du bara låter mig. Dance, bitches. Dance. No. Shit, allting är så rött nu. Shit, gud vad jobbigt. Damn it. Ja, damn it. Det kan man ju säga. Men, sluta. Dö! Är det så svårt eller? Au! Ja! Nej! Jag skiter där nu.
Ah, mina ögon! Ah! Allt var så rött. Ah, jag stör på sådana banor. 100% i Pashamal. Pashamal. Var descriptionen. Åh, nu är allting blått istället. Åh, vad jobbigt. Oh shit. Oh! Hjärtat är fortfarande kvar. What? Vi testar igen. Vad är det här? Alltså, vad är det här? Okej, okay. Testa med en annan gruppe då. Måste ju kunna gå och vinna på något sätt. What? Nu är det så här. Oh shit, akta för klotet. Oj, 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 oj. Åh nej, åh nej. Åh nej, åh nej. Nej, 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 nej. Nej, soptunnel. Soptunnel. Nej, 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 nej. Nej, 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 nej. Nej. Testa det igen. Det går ju om man bara liksom bara fokuserar här. Oh shit. Okej. Testa det igen. Oj, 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 oj. Allting är bra, det mår bra, det mår bra. Bara kan. Okej, jag måste bara komma tillbaks här. Var är jag någonstans? Ah! What? What? Vad är det här? Här är banan ju, men... Ah! Vad är det här? Jag vill bara komma till målet. Vi bara åker högt nu. Ovanför klotet där. Här, nu är det bara att vända dig om. Vänd dig om, vänd dig om. Och så. Kom igen. Nedåt, nedåt. Nej, nej, nej. Jag lever, jag lever. Välkomna till Shell. Ja. Jag håller på att säga någonting som jag inte får säga. Nu tar vi tag i barnet. Kom barn! Nej! Det gick inte. Oj shit, förlåt. Mina ben och min arm och mitt huvud och resten av min kropp. Oj då. Okej. Okay. Vi ska ta barnet nu då. Eller, vi kan ge barnet den här. Varsågod. Nej, han vill visst inte ha den. Nej, jag ska ta barnet. Det är mitt mål. Kom! Eller typ sträck dig normalt, unge man. Som egentligen är ganska gammal förmodligen, men skitsamma. Pedophile! Nej. Men... kom hit. Oj oj oj. Oj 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 oj. Oj oj oj. Hej barn. Jag kan. Åh, haha. Jag hänger här på. Skit i dig. Oh shit. Vad är meningen med det här? Ska jag typ... Jag fick en bra idé. Okej, nu. Min unge man. Nu kan du inte få dig från mig! Jag har dig! Yes, jag fick han! Nu bara vända sig på ett köl här. Yes, yes! Ah! Så himla coolt det var. Okej. Okay. Canon 2. Not Canon 1. Canon 2. We take the Santa Claus to this one. Oj, shit! Kanonkul Santa Claus. Det är bra. Oh, shit! Shit! Oh, shit! Han har ju åtminstone hjälm på sig, så han kanske är bättre. Det kan nog kula. Lite jag. Okej. Han lever! Jag vann! Kunde man det? Så jävla cool. Okej, hur länge har jag spelat in? 19 minuter. Jag hinner med en till här. Yoga ball, ma'am. Let's take Indiana Jones. Get ready for yoga ball, ma'am. Kanske vi borde ta något som är lite enkelt att skriva kanske. Dig till exempel, och ditt barn. Inte din son, ditt barn. Det är skillnad på den saken. Här är nämligen din dotter, förstår du. Som bara ser ut som en kille. Jag gjorde någonting med han. Med henne. Som gör att hon ser ut som en kille, förstår du. Åh, oh, så är det ibland. Kom upp. Ja, det är kul att det där. Testa igen med den där taktiken. Oj, shit.
Haddock. Vad är det här nu? Eller, vad är det här nu? Jag vet vad det är ju hon, men jag vill inte ha vad hon. Vi tar något roligare, vi tar den här. Se hur det här går. Haha, mitt barn, haha, mitt barn, haha, mitt barn, haha. Har du kul, eller? Ah, mamma, sluta! Jag mår inte bra! Ah, shit, förlåt mitt barn. Shit, oj, shit, det var... det var inte så bra. Upp! Upp! Oj. Det måste finnas någon som kan klara den där. Du till exempel. Eller ni menar jag. Nej. Det finns ingen. Jultomten funkar alltid. Jultomten funkar alltid. Ho, ho, ho. Finns det några snälla dvärgar här? Nej. Tänkte väl det. Upp. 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 Nej, min magiska kraft är slut. Vad gör vi då? Upp. Upp, mina dvärgar. Kom tillbaka, eller hör på så här. Nej, men... kom, eller åk bättre. Förlåt. Men det går inte det här. Nu är det bara en kvar som lever. Men det gör inget. Alltså, hur gör man det här? Finns ingen som kan klara det förutom den här killen. Jag gör det här nu bara för att jag måste. Annars kommer jag inte klara det. Okej, det går bra där. Det går bra där. Gå ner, upp, gå ner. Gå ner, gå ner, upp. Kom igen. Min mus är i vägen. Hoppas. Han bad mig. Han bad mig. Det behöver inte vara rädda barn. Vad var det jag? Go down here. No, I won't. Yes, I will. Shit. Oh, shit. Oops, my god. I got back up there. Okay. Ah, shit. Oh, my god. Oh, my god. Okay. De lurades lite. Kom igen. Oh, shit. Shit, shit, shit. Don't look down. Landmines. Oh, what? Oh, shit, där. What? Nedåt. Oh, shit. Jag lever. Nej, jag lever inte. Jo, det gör jag. Ah, shit. Oj, oj, oj. Målet är där. What the fuck? Nej, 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 nej! Det var inget mål det där. Nu är det bara att köra här. Nu är jag peppad. Oh, nej. Alltså, det måste kunna gå och göra det på något sätt. Upp igen. Oj, shit. Shit. Nej! Varför håller jag hela tiden på att ta sönder den här? Nej! Sluta ta sönder din helikopter. Vad är det så, är det så svårt? Och bättre du. Uppåt, uppåt. Kom igen. Har han tappat lyftkraften eller vad? Han kan inte åka uppåt nu. Tack. Så, nu borde det vara lugnt här. Så. Nu kommer det go down där. Nej, landmines var det. Okej. Okay. Det går bra det här. Okej, okay, vad är den nu då? Vad är den? Så vi kan åka över allting kanske. There is the cannonball. Oh shit! Nej! Nej! Okej. Okay. Ja, jag hinner inte med nu i alla fall. Men ja, i alla fall. Tack för att ni tittade. Glöm inte att gilla videon. Skriv en kommentar. Kommentera. Har jag redan sagt. Så ses vi i en annan del. Som jag inte vet vilken det blir. Men jag har hållit på med den här Let's Play så ganska länge. Jag undrar om jag fortfarande ska kalla det för Let's Play. Eller om jag bara ska typ döpa varje del för sig. Jag vet inte. Ah, ja. Men tack för att ni tittade. Så hej då.